Tjenare och välkomna till en lite informativ video. Det är så att vi har haft problem med SweCores server. Den kommer antagligen vara nere några dagar nu. Jag vet inte riktigt hur länge, men det betyder också att det kommer inte komma upp några online-avsnitt på några dagar. Tills vi har fixat det. Det är så att servern har fått korrupta chunks som helt har försvunnit. Vi har tappat player-id på vissa spelare. Det är alltså typ att inventoriet och enderchesten har försvunnit helt. Och den har tappat alla, alltså, spelarens spawnpoint. Så att om ditt player-id resetas så kommer du hamna i spawn och du har ingenting. Och ja, vad har hänt med? Ja, det är inte så mycket mer som hänt. Men ja, ett 10-tal chunks har försvunnit helt. Och det är så att det kan bli korrupta chunks i Minecraft. Och blir de chansen loadade så kraschar servern. Och mycket annat tråkigt händer. Så vi har en backup, men den är 6 dagar gammal. Och under de här 6 dagarna som har gått så har vi börjat på vår witchfarm och lagt ner väldigt mycket tid på det. Och det försvann nu. Så vi kommer antagligen få gå in i typ MC edits och ta bort de blocken som vi huggde bort. Och jag möjligtvis lägga till några viktiga små saker. Som själva witchfarmen kanske vi får bygga i creative eller något sånt. Vi får se hur det blir. Det är ett spel. Sånt kan hända. Det är inte vårt fel och det är inte serverhostens fel. I och för sig kunde vi ha gjort backups oftare så att vi inte hade behövt gå tillbaka så långt i tiden. Men ja, det väl blir som en liten läxa. Vi får göra backups oftare helt enkelt. Men ja, så som sagt, det kommer bli lite uppehåll nu med online-videor. Men vi ska göra det bästa vi kan för att få tillbaka det mesta från servern. Allting kommer inte bli som det var de senaste 6 dagarna då. Det är inte så farligt ändå. Så ja, tack så mycket för att ni tittade. Hoppas ni förstår. Ja, hej då!